Altså, Harald, varför gör du det? Hey, yo, mannen fan. Hey, yo, jag kan rappa här så det fattar. Halleluja! Om jag bryter benen. Så får du en öl av mig. Så ringer jag sjukhuset med en gång, Harald. Men vi hänger inte med. Nej. Jag ska inte förstöra er ikväll. Det var ju härifrån du ramlade förra gången, Harald. Ja, men det är härifrån jag klarar mig lite. Nej, det är inte bra. Harald, för fan! Du måste skaffa riktiga skor. Åh! Åh! En applåd för den allsmäktige Harald! Hey!